Hej och välkommen till Historia 1 av 2 med mig, P.O. Särnhammar, för dig på Himmelsalunds utbildningscentrum. Ja, då så ska jag prata om historieanvändning och historiebruk, samma sak. Och historieperspektiv, historiesyn, samma sak. Fast de här två begreppen då. Eller de här fyra begreppen betyder två olika saker. Så jag hoppas jag få ordning på det här. Så först ska jag prata lite om historieperspektiv, historiesyn och sen historieanvändning. Det är ganska tydligt hur det skiljer sig. Men kan vara väl värt att fördjupa sig där lite. Och sen ska vi titta lite på en uppgift som slår samman de här två begreppen. Och gör det möjligt för dig att visa att du förstått i en kreativ, spännande uppgift. I bästa fall blir det. Så jag sätter igång den här presentationen. Historieperspektiv, historiesyn. Två ord, samma sak. Och ibland har jag velat kalla det för historieperspektiv och sen har jag bytt och ångrat mig och tycker historiesyn, det låter så himla bra. Så det går, men för dig går det bra att använda vilket begrepp som känns bekvämast. Ja, historieperspektiv. Historia sammanställs och skapas av människor, historiker, journalister och andra. Ja, lärare. Och du, när du gör en uppgift. Vi gör alla ett urval. Och då får man fundera på vad är det för urval? Ja, vad är viktigt? Ja, där kan man ha lite olika uppfattningar. Och man försöker hitta samband. Varför händer det som händer? Vad är orsaken? Vad är konsekvensen till en händelse? Franska revolutionen, vad är orsaken? Och vad är konsekvensen till franska revolutionen? Till exempel. Medvetet eller omedvetet är vi, är de, präglar och sin samtid, sin världsbild, sin ideologi, religion, allt. Så gamla historieböcker kommer kanske kännas ganska inaktuella om vi läser det då. Så därför vill vi gärna ha nya läroböcker som på ett bättre sätt svarar mot vår tids frågor och också tar hänsyn till nya upptäckter förstås som man har gjort i historien, i arkeologin. Ja, nya forskningsresultat helt enkelt. Och då tänkte jag ta den demokratiska revolutionen ur olika historieperspektiv och perspektiven är ju den, och inledningsvis ska jag bara berätta de olika perspektiven och jag visade en film Monty Python, The Constitutional Peasants på lektionen och på en lektion. Du kan inte gärna titta på den om du inte har sett den för att få lite bakgrund till det här också. Så har vi två, både den demokratiska revolutionen och Institutional Peasant som är liksom bakgrund till att förstå de här det här begreppet då, historieperspektiv, historiesyn. Och det här begreppet historiesyn innefattar flera perspektiv då och det ska vi titta på nu. Inom landet. Eller utom landet på vad är viktigast här? Den demokratiska revolutionen, om vi går tillbaka till den, som sker i Sverige. Är den ett resultat av yttre påverkan andra länder? Eller är det inre processer som skapar den demokratiska utvecklingen i Sverige? Rösträtten och yttrandefrihet, tryckfrihet. Vad är det som skapar de här processerna då? Utlandspåverkan eller är det inre processer? Indogen inom landet, exogen utom landet. Materialism, idealism, är det pengarna eller idéerna som styr här? Alltså det, ja, materialism, då är det de materiella förutsättningarna och då brukar man prata om resurser då. Överflöd av tillgångar, mat eller andra resurser. Eller är det idéerna som styr? Och vi ska gå in på exempel alldeles strax. Är det kollektiv individ? Är det flertalet? Liksom den stora massan av folk?
Är det det som styr, eller är det individer liksom? Är det individer som Donald Trump eller möjligen Bill Gates, Microsofts grundare? Är det de som kommer, Ikeas grundare? Är det de som innovatörer och andra framstående personer? Är det de som driver historien så att säga? Är det de som verkligen gör skillnad? Underifrån, ovanifrån, hur skriver man historien? Förr har det varit mycket kungarnas historia och krigens historia. Men nu är man ju mycket intresserad av hur vanligt folk har haft och hur har vardagen sett ut. Vad har man ätit, till exempel historieätarna? Hur har vanligt folk haft det? Manligt och kvinnligt, förr var också, om man tänker på äldre historieböcker särskilt, så var det ju mycket kungar och krig. Och då är det ju en manlig historia, en manligt präglad historia. Men skrivande historien underifrån så får man ju med familjen, man får med kvinnorna och det ger en mer fylligare bild av historien och kanske gör den lite mer rolig också och intressant och att man kan få känna igen sig när man ser vardagen, hur folk har haft det. Så idag så tycker vi det är viktigt med kvinnohistoria, genushistoria för att få fram den här biten som där pusselbiten som har fattats länge. Och kanske är det så att det blir bättre historia när man försöker få till alla de här perspektiven. För det kanske inte är ett perspektiv som är det viktiga. Utan kanske alla perspektiv som ger bilden en klarare bild. Och tittar vi på Constitutional Peasants' Chorus som går att få fram på YouTube så ser man ju individen, kung Arthur, kollektivet, bönderna, ovanifrån kung Arthur, underifrån peasants, manligt Dennis, kvinnligt eventuellt woman här då, materialism, jordbruksekonomi och idealism, kristen kung här som söker efter graalen och idealism eller materialism med de här bönderna som lever i ett anarkosyndikalistiskt kollektiv då. Fördjupar oss inte i det där, men jag tycker det är en fantastisk sketch som tar upp så mycket på en gång då. Men vi tar lite fokus på den demokratiska revolutionen i Sverige då, förkortat. Indogen, exogen. Indogen, ja, att det är inre processer i Sverige som driver demokratiutvecklingen. Skulle man kunna hämta argument utifrån att vi haft den här frihetstiden när riksdagen hade större makt än kungen på 1700-talet. Vi har haft en ståndsriksdag som har inkluderat bondeståndet och då har man ju fått en i Sverige, adel, präster, borgare, bönder bestod ståndsriksdagen av. Och att bönderna har varit med och särskilt utpekade då, det kan man ju se som ett tecken på att en slags större demokratitanke då än kanske i Europa i övrigt. Och att det kan ha varit bidragande faktor för den svenska demokratiutvecklingen. Sockenstämmer, landsbygdens organisation. Utifrån de här exemplen kanske då man skulle kunna hävda, och det finns säkert saker jag missat här, att den svenska demokratiutvecklingen och rösträtten har indogena orsaker. Och här har jag inte tagit upp allt som hände på 1900-talet och arbetarrörelsen och folkrörelsen då, som också skulle kunna vara ett exempel på att demokratiutvecklingen i Sverige är väldigt typisk svensk då och har en svensk rot. Men man kan också peka på att det finns exogena förklaringar, viktiga exogena förklaringar. Amerikanska och franska revolutionen, upplysningsfilosofer, liberalismen, allt det här som händer i Europa, i Frankrike, England, Storbritannien och USA då. Kanske särskilt. Men också som har sin ursprung i Norditalien med
upplysningen då. Ja, inte upplysningen, men det som förekommer upplysningen. Och vi har materialism. Industrialismen kanske är en förutsättning för demokratiutvecklingen. Eftersom man skapar det här överflödet då, så gör det möjligt för fler människor att lyfta sig från överlevnads liksom läget där man är så beroende av kollektivet, och att man kan mer utveckla sin individualism och vilja göra egna intryck och leva sitt liv som man själv vill göra det då liksom. Så arbetarklassen skapar industrialismen och den får ett större välstånd och man får makt över sitt eget liv. Man vill expandera den makten även utanför då, inflytande i lokalområdet, i regionen men också hela Sverige. Då. Välfärden ökar, läskunnighet. Allt det här leder till kroppökat inflytande. Idealism, ja, idéer driver på demokratiutvecklingen. Och då talar jag lite om den exogena där, att vi har filosofer, naturrätt, liberalismen. Så det är olika perspektiv då. Så filosofer, naturrätten är både ett exempel på idealism och exogen perspektiv då. Kollektivet, ja, folket. Riksdagen, folk och flertalets röster, engagemang, övertrumfar motståndet mot demokratiseringen. Det finns ju någon slags demokrati i demokratiutvecklingen också. Men man kan också peka på individer då, som Arvid Horn i riksdagen under frihetstiden som är väldigt drivande då. Men så har vi andra i socialdemokratins början då, som också är drivande faktorer kanske för den breda demokratin och rösträtten. Ja, det var lite exempel. Väldigt förkortat. Och jag tror jag har en liten länk där till historiesyn på SU-rummet då. Nu kan man göra en uppgift på bara det här. Men jag tänkte att vi ska göra en mixad uppgift. Så vi kommer till den alldeles strax. Då tittar vi på historieanvändning. Då sätter vi igång den här. Hoppas det här funkar nu. Historieanvändning, historiebruk, vad är det? Ja, det här är ju historieanvändning. Vikingatiden, den är ju för länge sedan passé. Det är ju tusen år sedan som den tog slut i stort sett. Men ändå tar man på sig plasthjälmar som i bästa fall då ska vara på likna vikingahjälmar, vilket det kanske inte gör då, utan att de ja, och sen så har det använts också av nazismen, kämp för Norge, nazisterna som tar över Norge och försöker få norrmännen att associera nazismen med vikingatiden. Och vikinga merchandise och vikingar är intressanta inte bara för svenskar och i Norden utan också för belgiska tecknare, Asterix och vikingarna. Kan man sälja in Sverige? Sweden, the land of the Viking. I historieämnet ska vi ju kunna lite olika historiebegrepp. Och historieanvändning är en sak. Historiesyn har vi tittat på. Källkritik är en annan bit. Så historieanvändning handlar ju om att historien brukas och används och tolkas för olika syften. Kampen om Jerusalem som vi ser på bilden. Och vem säger vad? Vem säger vad? Vi har rätt i tempelberget i Jerusalem. För Mohammed gjorde en nattlig resa därifrån. Och nu står klippmoskén där. Den har vi ju där på tempelplatsen. Det finns två moskéer så jag hoppas att peka på rätt nu. Vi har rätt i tempo på ja.
Vi har rätt i tempelberget för våra förfäder byggde templet och Jerusalem och har varit vår huvudstad i flera hundra år. Ja, det är en grupp som säger det. Och en tredje grupp säger vi har rätt i Jerusalem för vår frälsare föddes där och där har så att säga, vägen sitt ursprung. Ja. Vilka tre grupper handlar det här om? Ja, du kanske gissar att den första gruppen det är då muslimerna och Mohammed då. Den andra gruppen är judarna och den tredje gruppen är de kristna som på olika sätt kan hävda en historisk rätt till staden Jerusalem. Och vi använder ju historia dyker upp i film och i populärkultur. Och Titanic Gladiator har ju någon slags historisk bakgrund då. Och reflektera gärna över det. Musik. Vi har ett stort band som heter Sabaton som jag törs inte spela upp det nu för jag är rädd att det kanske blir ja, att YouTube kapar bort det då. Så, men titta, klicka gärna på länkarna eller sök upp Sabaton och lyssna på någon låt. Ja, lyssna på någon låt så får vi se. Och så har jag tagit lite bilder från en historiebok också hur man historieanvändning används och exempel på historieanvändning och har vi Egypten, Sfinxen och en av de stora kanske Cheopspyramiden. Här har vi Stalin. Är det Stalin? Jag tror det. Och sen har vi Karl den 12:e och här handlar det lite om statyn Karl den 12:e och nationalistiska svenska flaggor här i svartvitt där man uppmärksamma liksom stormaktstiden och här en bild där man på en mur ja och inte vilken mur som helst utan Berlinmuren och funderar vi foton och föreställer om vilka exempel på historiebruk kan du urskilja på vilka sätt förhåller sig människorna till på bilderna till historien ja men det kan man sånt kan man reflektera över då. Och här är det ju historien och kanske turism då till exempel. Här är historien som man rullar iväg liksom, kapar av huvudet på de här stora statyerna av Sovjetunionens ledare och kanske vill man inte det. Ja, kanske vill man gå vidare då. Och här är det ärofulla förflutna. Och här är det man kanske att firar man då att skillnaden mellan öst och väst tar slut. Ja. Man kan alltid reflektera över det här och vad betyder det här när man använder historien? Ja, det är öppet för tolkning här. Så tolka gärna själv. Ja, vikingarna exempel på historiebruk då. Tillbaka till vikingarna här alltså. Vikingatiden är ett begrepp som uppfinns på slutet av 1800-talet. Och man börjar bli intresserad av den här biten. Och det ser man inte bara i Sverige men särskilt i Sverige. Vi återkommer till det när vi läser historia tror jag. Vi kommer prata lite mer om Götiska förbundet och sådana organisationer som många författare och kulturpersonligheter personligheter är med i Sverige liksom där man återupplivar det ärorika förflutna då. Och vad beror det på? Och då tänkte jag att historieätarna berättar ju ganska bra om det här då. Så säsong 2, episod 1, 25 minuter in i avsnittet så finns det en jättebra grej. Så lyssna på det. Och jag vet inte om jag törs sätta på det. Om YouTube kanske blockar mig då. Så, men min stark uppmaning är att leta rätt på avsnittet och lyssna på det en liten stund. Jättebra. Om inte annat så historiet så kommer vi kanske lyssna på det igen. Några olika historiebruk då. Hur används historien rent generellt då? Ja. På bilden ser ni Dick Harrison, historieprofessor. Och för honom är det ett yrke, ett jobb. Och han har ju ett vetenskapligt perspektiv på historia. Historia, du och jag, kan ju vara till exempel. Och då har ju Kalle Anka här och hans släktträd. Eller om det är farbror Joakim. Nej, Kalle Ankas släktträd ska det vara. Just det. Ja, men då är ju historia existentiellt och vi kanske också tittar på
våra släktingar och har kanske någon farmor eller mamma eller någon annan släkting som har släktforskat och försöker ta reda på vad man har sina rötter. Det är ju en, ja, var kommer jag ifrån? Det är en existentiell fråga. Sen har vi här, ja, moraliskt, rätt och fel liksom. Kommersiellt, jag bläddrar på lite för att jag tänker att jag ska förklara lite mer här alldeles strax. Icke-bruk, historieförnekande då. Så kommersiellt, då var vi inne lite på att man kan tjäna pengar. Ja, det sa jag inte, men just de här filmerna då. Titanic och Gladiator, det är ju, man gör pengar av historien på ett sätt då. Det. Ska titta lite, ge lite mer exempel. Förintelsen, exempel på historiebruk. Ja, var och varför? Ja, det var det vetenskapliga perspektivet som professorn ger då. Förintelsen, the movie då. Ja, man tjänar man kanske pengar på det här då, lite cyniskt, men man kanske också har ett budskap. Det är ju, kan mycket väl, absolut. Och den stora delen av släkten mördas, varför drabbar det oss? Ja, men då blir det en existentiell fråga om man tänker på judarna i Stockholm till exempel. Så många har haft släktingar som har dött i förintelsen. Det får aldrig hända igen. Det är ju det här budskapet, det moraliska budskapet av förintelsen då. Och så kan man ju se lite då i det att det är en kamp om ideologier här då. Västmakterna, de allierade då, demokrater, kapitalister, men också kommunister då, som besegrar ideologin, nazismen då. Och sen så har vi klassrummet här. Ja, här tänkte jag kanske att pedagogiskt ja, jag kommer ju faktiskt inte ihåg riktigt min smarta idé här, men Irans ambition att bli en kärnvapennation, ett hot mot Israel, är ju en sån här sak som man kan. Alltså det lever vidare också, det här konflikten liksom. Och sen har vi historieförnekare. Förintelsen har det ens hänt liksom. Och därför har vi med de här aporna. Ursäkta, det gick lite fort där. De här aporna som, jag ser inget, jag säger ingenting, jag hör ingenting. Och det finns andra lärare som förklarar det här säkert bättre. Så det går att klicka på lite länkar. Och då har jag en liten uppgift då, som kombinerar de här två begreppen. Och så här ser den ut. Se om vi kan få. Jag hoppas det ja. Ta fram den här uppgiften på It's Learning så ser ni det kanske då bättre. Och då. Uppgift, historieanvändning, historiesyn. En sammanslagen uppgift. Jobba gärna 2-2 eller möjligen 3 då. Och lös det här. Och tanken är att man ska göra en slags historieanvändning här då. Så gör en reklam för en ny hotellanläggning med historiska säljargument. Eller så har vi en fundering här man kan ta. Fundera på lite på historien, kungafamiljen har jag läst gärna det. Och här tycker jag är intressant, kan man argumentera för Åland eller möjligen Bornholm då? Skulle vara svensk egentligen om man tittar tillbaka på stormaktstiden. Om man tittar tillbaka lite så kan man argumentera för att ja, Åland här pratar med svenska och man har ju folkomröstat om att tillhöra Sverige respektive Finland. Då kanske ålänningarna röstade för att vara med Sverige, men så blev det inte. Ja, där kan man fundera lite på det där. Använd historien som orsak att man ska rösta på ett valfritt parti. Mm. Norrköpings kommun kanske vill jobba för att säga att vi är ett superbra stad. Och man försöker använda historiska argument för detta då. Här då, hitta en låttext. Alltså till exempel Sabaton då. Läs och lyssna på texten och fundera på vad de säger här och hur man använder historien. Eller trädgårdar har ju haft lite olika utform i tiden och det passar ju ofta in med de här epokerna som har varit och idén om trädgård och
trädgårdsideal har ju växlat genom historien. Reflektera lite över det. Och då tänker jag att då bakar ni in historieperspektiv eller historiesyn. När ni till exempel, om ni gör den här hotellanläggningen och försöker sälja in den och gör en plansch och sen gör en liten presentation vid sidan om, alltså skriver lite vid sidan om hur ni har tänkt när ni har gjort den här planschen eller säljgrejen och berätta lite och använd de här begreppen endogen, exogen, materialism, idealism, kollektiv, individ när ni förklarar lite de här historiska argumenten ni har använt. Och sen på slutet så har jag lite av de kunskapskrav som aktualiseras i uppgiften. Det här är ju väldigt fri och lös uppgift. Så men lös det på bästa sätt. Och kom gärna med frågor till mig så kanske vi kan lösa det här tillsammans. Läs noga på uppgiften så kanske det klarnar något. Det var allt. Tack för mig. Hej.